Hej och jättevälkomna! Nu är det dags för en helt ny programserie. Vi ska träffa riktigt framgångsrika företagare. Och först ut är Evert Grahn. Hur startade du detta företaget? Det var 1984-85. Och skapade faktiskt det här året presentreklam, gjorde jag 1987 ungefär då. Med att man kunde sätta logotypen på lite andra grejer som inte man gjorde på den tiden. Och det blev ju presentreklam kan man säga, kombinationer var det. Och det har jag hållit på ända fram till för 6 år sedan. Då började man svänga på det. Och Cecilia här, hon skapade produktmedia. En produkt som ska kommunicera i mediafunktioner. Lyfta det här begreppet från att vara då tidigare presentreklam eller sälja produkter till att faktiskt det är kommunikation vi säljer. Det är inte en penna med tryck utan det är ett varumärke som ska förmedlas. Och den tankeresan däremellan betyder mer man kan tänka sig att vår bransch har traditionellt sett varit ganska dålig på att kunna förklara vilken effekt har de produkterna som vi säljer eller som kunden egentligen köper och vill dela ut. För att kunna ha en bra investering så måste man också prata om hållbarhet. Tar du din logotyp och sätter den på till exempel en penna eller mugg eller t-shirt så måste man också veta dels att produkten är tillverkad på ett schysst sätt och sen att den är riktig i sitt material, att den är hållbar på alla sätt. Du började i Kina väldigt, väldigt tidigt. Ja, jo då. Jag har varit med där nere från telex till internet. När jag började med dem så fanns inte telefax. Det tycker jag var konstigt idag. Idag undrar ungdomarna vad det är för maskin. Men även på den tiden när jag började resa i Asien så fanns ju inte mobiltelefon, det fanns ju ingenting. Utan resa ner till Asien och göra affärer, det var jättejobb innan man kunde åka. Man var tvungen att skriva till dem, diskutera med dem och planera resor och sånt där. Och då var det mycket Taiwan som åkte till då. Men det var ju spännande också att komma ner till ett land där man inte kunde prata med någon, inte någonting. Utan man hade lappar med vad man skulle till på taiwanesiska och sen man hade ju, det gällde att ta rätt lapp när man åkte taxi och krina ner. Så det var jag väldigt tidigt ute och redan 1994 sen så startade jag mitt första kontor i Beijing och startade också verksamhet i Hongkong. Vad ska man tänka på när man går in på den kinesiska marknaden? Nummer ett som jag alltid tittar på det är kulturen. Man måste lära sig mer av den kulturen som finns i landet. Sen hände det något i världen, pandemi. Hur påverkade ert företag? Det var ju en chock kan man säga då. Vad var det som hände? Vad var det här för någonting? Och lyssnar man på Folkhälsomyndigheten så var det ju bara någonting som skulle gå över ganska snabbt. Va? Redan då med detsamma så förstod vi att man skulle börja tvätta händerna med sprit. Och då var vi snabbt ute och började sälja sprit eller handgel. Och då var vi i princip först ute bland alla här. Och när jag tittade vad hade de på lager, de där leverantörerna hade 150 000. Så alltså jag köpte allihop så då. Sa vi då här, vad ska vi göra med dem? Men vi gör en grej på måndag. Och på måndag så hade vi slut allihop. Vi kan lägga på en order till på 190 000. Så blev det här när vi, och det gick väldigt fort och sen gick det ena efter det andra. Och då gäller det att anpassa sig och inte sitta och vänta för länge. Utan gasa på. Va? Och det gjorde jag så jag blev sjuk. Jag blev jättesjuk. Jag höll på att inte klara det, men jag klarade pandemin i alla fall. Kom tillbaka och då gällde det att ta i grejerna. Jag gick väl tillbaka kanske lite tidigt än vad jag borde göra. Men jag såg ju möjligheterna att vi kunde sälja andra grejer. Och det gjorde vi också. Och idag har vi ett Medicare-program. Ett helt nytt affärsområde. Spännande. Vi startade ett kontor i Kina. Bara för det här så vi säljer worldwide. Fruktansvärt fart igår med. Nu lanserar vi här nu denna vecka också. Bredare sortiment av gummihandskar eller nitrilhandskar. Och nu kan kunden också få sina förpackningar med egna logotyper på och sådär. Och det senaste vi har här nu som är väldigt populärt är ju då covid-19-tester och antikroppstester. Och det här är verkligen en vettig grej att om man känner sig sjuk på företaget så har företaget sådana här och så tar man och testar.
Och vill man sen gå vidare så har man antikroppstester på företaget, så tar man en. Det är förödande om smittan sprider sig på kontoret eller i industrin eller verkstaden. Då slår man ut hela verksamheten. Och då är detta det billigaste, enklaste, smidigaste. Och det gör man själv på företaget då. Jag kan tänka mig att detta är en produkt även för hotellen. Absolut, för alla. Blodprov. Ta det. Lägger det i den här grejen. 10 minuter så har det svårt. Här spottar man i en liten kopp. Och så tar det också på 10 minuter så har det svårt om du har covid-19 eller inte. Det har ju också syns på resultatet för omsättningsutvecklingen. Ja, det är klart att det gick bra i fjol och vi sålde jättemycket. Det blev 3-4 gånger mer än vad vi brukar göra. Så om jag känner dig som jag gör, Evert, så tror jag att du sitter här på din 100-årsdag och även utvecklar nya produkter för den internationella marknaden. Ja, vad kul. Jag uppskattar din långsiktighet, måste jag säga. Som sagt, det vet jag inte, va? Men det har varit ett jättekul jobb. Evert, jag vill tacka dig att du tog dig tid och var med i vår nya serie här nu. Tack så mycket för att du kom.